Chicota, el RPF 35, med til 2A. For hvilket verde x er på x, er den skuggede delens area 18%. Så den her er bare 18%. Så vi tar hele kvadraten, da, så har vi 100. Nei, 10 skulle jeg ikke si. Arean til hele kvadraten er 10, multiplisere med 10, så får vi 100 kvadratcentimeter. Den lilla är x multiplicerar med basen gånger höjden dividerar med 2. Är lika med x upphöjt till 2 dividerar med 2. Så det skulle i sin tur 18% bara. Så har vi 18. 0,18 multiplicerar med 100. 18% av det hela. Och då 18% av 100 är 18. Så x upphöjt till 2 dividerar med 2. Multiplicerar vi båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 36. Tar vi roten ur båda. Så har vi x är lika med. Den positiva delen är värde bara. Så blir det 6 centimeter.